Sista kvällen på Peace and Love bjöd på besök av en riktig världsstjärna, nämligen Jay-Z, som avslutar festivalen. Spekulationerna var många om hur och när stjärnan skulle anlända till Borlänge, men sent på lördagskvällen, strax före 10:30, kom så ett specialchartrat plan inflygande till Dala Airport. Och med på planet fanns Jay-Z, och inte nog med det, han hade dessutom sällskap av sin fru, artisten Beyoncé. När de gått av planet satte de sig i bilar från Peace and Love som körde dem ut från flygplatsområdet. Världsstjärnorna eskorterades av ett stort polisuppbåd in mot Borlänge centrum.